Thomas Ronnerstedt, jag jobbar som gruppträningsansvarig och som kurschef, framförallt för barnkurserna. När det gäller barn idag i stort i samhället så är det för mycket inaktivitet. De har inte samma aktiva fritid som man hade för inte allt för många år sedan. Och då tycker jag det absolut viktigaste för barn är att hitta någon form av rörelseglädje, någonting som gör att de tycker att det är kul. Och så ska man upp hit och så ska ni köra ett varv i banan och så tillbaka ner dit några minuter och så upp. Och så kör vi det runt. Vi har en mängd olika barngrupper just för att kunna hitta att alla ska kunna hitta sin grej. Så vi har ju dansgrupper, Funky Kids och Street Beats. Och sen har vi ninjagrupper där man fokuserar uteslutande på hinderbana och kompletterande träning till det. Och så har vi simträning som också handlar om simträning men för att det är kul och inte för att tävla i första hand. Och så har vi playground som är väldigt, väldigt blandad fysträning med allt från lyftteknik och löpning till också hinderbana och klättring. För mig har det viktiga varit någonstans med representativt med all träningsverksamhet vi har för barn och ungdomar här att vi plockar bort det här med tävlingsmoment. Vi kan ha det som ett kul inslag ibland. Men att det inte är syftet att prestera, utan syftet är att det ska vara kul, oavsett vilken nivå du har. Det är därför vi inte har nivåindelningar på dans eller simträning eller sådär, utan vi har rena nybörjare och de som är jätteduktiga och lägger ingen prestige i det. Utan i första hand så kanske man kan få tävla med sig själv om man tycker det är kul, för det är klart att vi vill att alla ska utvecklas. Men att vi lägger inte vikten där, utan vi lägger vikten vid att det ska vara kul att röra på sig. Det är vår bestämda uppfattning att alla människor, oavsett hur gammal du är eller hur du ser ut eller vilken tidigare träningsbakgrund du har, ska kunna hitta någon form av träningsform som de tycker är riktigt, riktigt kul. Och vet du inte riktigt vad det är du ska hitta på för att nå dit, så är du välkommen att titta förbi så hjälper vi dig.